Alltså jag är verkligen Minecraft Pro. Du är den som gör 90s. Vet jag visste. Du är fortfarande jättedålig på Minecraft och du vet inte hur man spelar. Nej. Alltså seriöst, alltså, för det där lilla ska ju bara gå, alltså, förstår inte. Emilen, alltså, jag har inte sett Emilen på snart 2 veckor och 2 dagar typ. Jag borde nog gå och kolla och leta efter honom. För jag har inte sett honom bara jättelänge. Hallå? Emil, vart är du? Hallå? Hallå? Alltså jag kan inte hitta någonstans. Vart är han nu? Lukas, du var dum mot mig. Du var inte snäll mig mot mig. Mig när vi spelar med Minecraft och... Varför du gjorde så, det så... Helt sjukt. Jag trodde vi var kompis i sår. Du är dum. Men när du kollar bakom dig, är jag kommer vara dum. Det var inte ens något här. Ja, fan. Jag måste ha lurat det. Alltså. Ja, men jag tror att det nog går att spela faktiskt. Så jag bryr mig inte. Alltså. Holy shit! Vad fan var det där? Vad i hell? Jag kommer nog dra härifrån. Måste ta mig ut härifrån. Måste ta mig ut.